Jag har tillbringat en spännande dag här på Menigo ute på deras färskvarucentral i Årsta. Här har juryarbetet för Matverk 2015 pågått och en marknadsjury och en gastronomisk jury har tagit ställning till 20 bidrag från hela Sverige från olika landskap. Och nu har jag Kristina Scheng med mig härifrån Silver, ska säga, men det är bättre att du själv säger var du kommer ifrån. Ja, Silver och Sprille, vi har ett nytt startat företag som jobbar med trend och innovation. Okay. Ihop med Silver. Och du har ju suttit i marknadsjuryn då för att se om produkten har en potential ute på marknaden. Hur har du tänkt runt det här engagemanget? Du tänker varför jag gör det? Eller? Ja, dels varför du gör det. Ja, men jag tycker att det här är jätteviktigt. Och alltså, vi har ju väldigt länge pratat om det svenska och att det finns ett sånt mervärde i det. Mm. Och det här är ett sätt att liksom hjälpa till att förverkliga och förfina det hela tiden. Mm. Så det tycker jag känns jätteviktigt. Vad är mervärdet i det svenska? Ja, det kan man ju stå och prata länge om. Mm. Allting är ju hos betraktaren. Och det är väl en av spaningarna tycker jag från dagens arbete. Att producenterna generellt sett skulle kunna bli mycket, mycket duktigare på att lyfta upp liksom mervärdena kopplade till produkten. Liksom hantverksmässigheten, hur lång tid är saker lagrade, vildjäsning, vad är det? Liksom, nu är det lite så här älgkorv, punkt. Mm. Jag skulle vilja att man liksom blev duktigare på att berätta den här storytellingen runt själva hantverket som konsumenterna går i spinn över liksom. Mm. Ja, för många har ju kanske lagt ner sin själ i smaken och arbetet och så vidare. Och det är den här viktiga länken ut till konsumenten eller storköket eller restaurangen som historien bakom som ni har tittat på. Ja, men jag kan känna ibland liksom att man har jobbat så hårt fokuserat på produkten. Och sen har man kroknat lite när det kommer till förpackningen. Så att det finns jättemycket tankar i bakgrundsmaterialet. Men som konsument möter du oftast bara förpackningen och den ska bära allt innehåll och allt den förmedlar. Och där, det görs inte alltid rättvisa kan jag känna. Det finns bra förbättringspotential där. Mm. Okej, okay. Så du har haft en bra dag tycker du? Mycket bra, ja. En stor ära. Ja. Tack så hemskt mycket. Tack. Den 20 januari i Nyköping så får vi reda på vilka produkter som har vunnit. Till dess så följ oss gärna på gastronomiskasamtal.se och på Facebook.